Med de orden hälsar jag Ingel Andersson, K4IF i Arvidsjaur, välkommen fram. Då ska då Ingel också få höra juryns motivering till utnämningen av kulturstipendiat inom idrottens område. Ingel Andersson, K4IF, Arvidsjaur. Efter nomineringen av Norrbottens idrottsförbunds styrelse tilldelas skidskytten Ingel Andersson Norrbottens läns landstings kulturstipendium idrott för år 2009. Ingel Andersson är 19 år och är en av de största talangerna som kommit fram inom skidskytte de senaste 3 åren med medalj från junior-VM i Torsby tidigare. Svenska skidskytteförbundets ordförande Björn Eriksson sa efter Ingelas framgångar så här efter hennes framgångar. Ingela är en underbart stor talang. Efter OS när vi ska inleda nästa 4-årsperiod kommer Ingela att vara med på deltagarlistan. Hon är en av dem som kommer att betyda mycket i vår strävan att bli ännu bättre i världskonkurrensen. Med Ingelas medaljer i detta junior-VM har hela arrangemanget fått ett lyft. Ingela kommer alltså att vara en av dem som Svenska skidskytteförbundet räknar med att satsa på fram till OS 2014. Vi önskar Ingela Andersson lycka till i sitt fortsatta idrottsutövande och önskar henne många framgångsrika år och sköna sig. Igår också. Och ja, tack så jättemycket.